Hej! Idag så är det fredag, jag tror att det är den 9:e. Det här är typ 50 gånger jag spelar in det här introt för att mitt minneskort stiger. Men jag byter nu i alla fall, så jag hoppas att det inte kommer upp något jävla memory card error, för då kastar jag sånt ut kameran. Idag så är jag ledig. Så jag har lite planer för kvällen, jag jobbar resten av helgen. Men jag är ledig, så det är skönt. Jag är pissetrött för att jag har sovit jättedåligt hela denna veckan. Jag har vaknat, jag har behövt gå upp och kissa typ 50 gånger per natt. Jag har haft mardrömmar. Ja, det har inte varit kul. Och idag så vaknade jag typ innan klockan 7. Skitstörigt, det har jag gjort varenda gång nu i veckan när jag jobbat kväll också. När jag hade behövt sova ut för att jag blev trött annars. Så jag hade typ kunnat sova i månad nu. Det är skittrött. Idag så har jag skitmycket att göra, för typ saker som jag skulle att göra hela veckan har jag skjutit upp för att jag var trött. Och nu är det så liksom, nu är jag ledig idag. Då har jag lagt allting jag behöver göra idag. Så alltså, jag har varit stressad sedan igår. Jag är sjukt stressad nu och jag vet inte hur jag ska hinna med allt. Men det ska jag göra. Ja. Jag ska äta frukost nu i alla fall. För jag är hungrig. Ska vi se vad vi kan hitta för frukost? Aj. Hade vi inte annat bröd? Vem har ätit upp det? Vad fan? Okej. Okay. Då får det bli rostbröd. Ska vi se. En avokado. Så det som står på schemat idag som jag ska göra, det är att jag har tänkt att jag ska ut och gå. Jag är inte jättetaggad på det för att jag är så trött. Men jag kanske blir pigg då. Nej, det blir jag inte. Det är bara fucking bullshit. Jag ska tvätta mitt hår för jag har kokosolja i nu. Det är därför det ser väldigt tvättigt ut. Jag har sovit med det. Jag måste fixa mig. Jag ska duka och göra lite fint här hemma för att vi ska vara hemma hos mig innan vi ska till Pinchos. För vi ska till Pinchos ikväll. Jag har bokat bord 9:15. Jag måste städa på mitt rum för det ser för jävligt ut. Alltså fy fan. Jag vill typ inte ens gå in där. Jag kommer typ inte in där för jag satt hårt så på dörren så man kommer typ inte in i rummet. Alltså det är för få timmar på ett dygn kan jag tycka. Här lilla Siggen. Ja, så söt. Klart. Nu så tänkte jag göra matlådor för att jag ska äta bra mat när jag jobbar och inte bara äta mackor. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag har en liten tanke. Jag bara köpt den här till mig någon gång. Så chili och ingefära strimlor. Jag vet inte, det låter inte jättegott. Men här på bilden så har de liksom så har de så här glasnudlar, så tänkte jag ska steka det här och så typ lite grönsaker och sen så ska jag ha glasnudlar och så ska jag ha i det och sen typ kokosmjölk för det tycker jag är gott och så någon goda kryddor och sen så hoppas jag att det blir gott. Så alltid när jag gör typ så här wok och sånt så brukar jag alltid steka i sesamolja och sen så ska jag ha grönsaker. Och svamp ska jag ha, fast jag har färska champinjoner. Herregud. Jag är inte där heller. Vad fan är mina grönsaker? Eller använde jag hela den påsen förra gången? Det gjorde jag nog. Jävla skit. Fan vad ledsen jag blev. Nej, där är. Det var bara för att jag köpte en annan påse så jag känner inte igen den. Så här har vi champinjoner, det var extra pris på Maxi, så tips om man gillar svamp. Så de ska jag skära i små bitar. Alltså jag älskar champinjoner, det är så jävla gott att ha i typ såhär wok och så. Så nu är svampen i.
Och så sänker jag värmen lite och så ska jag ha i... Oj jävlar, kokosmjölken. Så då. Så. Och så ska jag smaksätta med detta. Jag tar soja så då behöver jag liksom ingen salt för att det här är redan jättesalt. Spiskummi för att det är gott. Lite såna här chili... ja, chili flakes. Och lite ingefära. Nu ska detta få stå här och puttra en liten stund så att det kan dra åt sig smakerna och sånt skit. Här i så har jag mina glasnudlar. Man typ kokar bara upp vatten och så lägger man i dem i vattnet och låter det ligga en stund. Sen är det klart. Sen så sköljer man dem under kallt vatten. Och sen under tiden som det här fixar sig så ska jag duscha. Så, nu är jag färdigduschad. Och maten har jag bestämt att den är klar. Och så ska jag hälla upp det i matlådorna bara. Så, nu är matlådorna klara. Det blir skitgott, jag har redan smakat på det. Så nu ska jag bara hitta lock till alla. För det är inte det lättaste. Vi har det här i... Här är full kaos. Nu vill misarna ut. Ja. Alltså det är fortfarande snö i vår trädgård. Alltså det är inte snö någonstans. Men i trädgården är det snö. Och det tycker de två är jätteroligt. De älskar snö. Jag ska till frisören nästa fredag. Jag är så jävla taggad, alltså det ska bli så skönt för alltså jag hatar min hårfärg. Jag har en ny hårfärg förresten som är skitbra, så om ni behöver en hårfärg så skulle jag rekommendera denna. Det är Babyliss. Babyliss. Jag vet inte vad den heter. Nu ska jag göra en sak som jag har behövt göra i typ 2 månader. Det är att tvätta mina sminksvampar. Kolla så äckliga de är. Jag tycker det är lättast att använda ett tvål när man gör det. Nu så är jag faktiskt jättehungrig så jag tänkte ta en av matlådorna som jag gjorde och värma den och äta. För det känns onödigt att göra ännu mer mat. Jag orkar inte. Så nu har jag provat kläder i 200 år och allting är jättefult så jag vet inte vad jag ska på mig. Jag ska städa här i alla fall. För att här är det stökigt. Så jag trodde att jag hade slut på setting spray så jag har typ inte använt mitt favorit setting spray för jag trodde det var helt slut. Kolla vad jag hittar. Titta här. Här är 1, 2, 3 stycken helt nya paket. Vad fan har jag nojat för? Så nu säger jag färdigsminkad. Har gjort fan mig. Aj! Här är kläderna jag valde. Jag tog... Detta är egentligen en klänning med att stoppa ner ett par byxor för att det är svinkallt. Sen så har jag de här örhängena. Jag vet inte hur man säger. Armbanden jag alltid har. Mitt hår är jättefult. Men det är liksom... Man ser det jätteljusa här och sen så blir inte tofsen bra och allt suger. Oj, oj, oj. Jag inte fattar att det kommer komma något nu. Det kommer ju alltid sista. Hur många karat? 24. Aktiviteter som
är väldigt så kulturellt. Vi hade också någon gång, alltså vi hade två olika lärare. Nu är vi på Pinchos. Den smakar kolin på en. Stämningen är olidlig. We're not vegans. Alltså, no vegans. No vegans or vegans you don't know. Nu har vi fått våra drinkar. Du tog den äckliga lakritsgrejen. Vi får se vad jag tog. Jag tog sån peachy skit och du tog en mojito. Hallon mojito. En mojito. Får jag prova en mojito? De har mojitos, detta är med hallonsmak. Jag tror att den smakar precis som en sån. Men jag ska ta vanlig sen också, tänkte jag. Den var inte dålig. Jag tycker den var god. Den är skitig, Johanna, håll käften. Det är crispy chicken, gyrosrulle och halloumi fries. Quesadillas, halloumi fries, sötpotatis och vårrullar. Jag gillar smaka med en pommes. Jävlar vad det var lime. Ja precis, det är satan. Jag tycker det smakar precis som någonting annat. Jag tycker det smakar som kardemumma. Nej. Oh my god. Vi kan ha en sån food review channel. Ja, här har vi lite guacamole från Pinchos. En quesadilla. Det är typ ost i bara. Man doppar det. Doppar vi den. Jävlar vad du doppar. Ja, men alltså den alltså det typ kanske är Geo geo geo. Jävla idiot. Geo geo geo. Smaka. Fokusera. Ursäkta mig Hanna, men jag skrattar så. Det kan inte jag hjälpa, jävla skitfog. Alltså seriöst. Här ser ni den. Trevligt uppvärmd. Lite guacamole på kanten. Här i har vi ost och typ lite chili. Men inte tillräckligt för att skapa någon hetta. Här har vi en som gör en review här också. Mannen. Jag är en LA Beast. Ta det chips. Och så måste ni doppa det i kaffärsen och lägga om en. Man måste visa det på kameran till det. Alltså det är så här köpt färdigvarn på bok. Så det är inte jättesmakrikt egentligen. Men tillsammans är det gott, det är det faktiskt. Får jag lukta? Jag vill inte bara äta. Jag tror inte du skulle hitta på detta. Sen har vi detta. Det luktar så bra för det här. Luktar munnen. Uppläggningen är fin. Sätt och jacka, jag har ätit en. Men typ aioli med en citron. Fan vad gott. Räkorna är jättefettiga. Men jag gillar räkor som är rätt goda. Det är mycket smak. Men de är så pass fettiga så aiolin passar liksom in för att det blir... Aiolin har mer stabil smak än vad själva räkan har. Det kommer till att det är salt och sött smak. Kolla mästerkocken. Nej. Har vi någon pasta? Alltså kolla, man kan sno dessa hem. Ingen märker det. Jag ska ha den här också varm under till inte denna. Det har vi ett fel. Såna här kan man också snå hem. Jag ska, de vet inte om man har beställt, så det är bara att äta upp sin egen väskan. Ta en. Detta är alltså Pinchos hallon mojito. Där är en starkare omhåll. Hallon. Luta och rom. Men sen är där en nackdel är att det är mer ris än vad det är vätska. Ja, kolla i min klaus, vad fan. Fan. Han är en jävla ismaskin i drickan. Jag kan inte ens skoja om detta, vad fan är detta för något? Kolla, det är typ inga löv och bara is. Va? I hela helvetet, fokusera på mig bitch. Action. Jag har lärt mig räkna på flera år. Inte
skicka hand. Hej! Jag handlar så du har Emilia. Jag är mest av för detta. Min drink är typ så. Tobi beställer nya. Ja. Min är nästan. Okej, jag håller. Detta känns lite så scripted. Jag vet inte varför. Som du vet, typ en sån engelsk video. Ja, vi har en och svar på det. Vet du, jag måste... Food reviewaren Tilda. Och en väldigt nöjd Charlotta. Det märker jag. Tilda är finsmakaren och vi är sådana fast food reviewer. Ja. Det är inga vassa knivar, så det är inte. Men ni ser här själv, zooma in här. Alltså det är skillnad på den och denna. Det är väl olika korvar? Ja, men jag har bara ätit denna skor, jag har inte smakat den. Så jag måste lite mer flott. Nu får du ju smaka. Hanna, du är en bra kamera. Tack, kvinna. Kameramänniska. Oj, jag kan ta. Nej, kvinna. Nej, jag insåg det. Alltså, vad fan är fel på samhället? Du är en kameramänniska. Du är en kamerahem. Exakt. Exakt. Vad var det för hem? Jag tror att detta är ett hem. Det är fan Sova. Du har gjort så många fob som man kan bli. Alla ord som slutar på fob. Inget fob. Andra drinken. Den får du där i kött i den, tror jag. Va? Gelatin. Jag äter inte gelatin. Detta var faktiskt riktigt gott. Nej, det var inte. Röda remmar. Det var äckligt. Den var god. Jo, man, dina så, viewers förstår röda remmar. Röda remmar. Jag har passionsfrukt med hit. Och bam, he's the best. Det var inte så jättegul. Jag gillar ändå danskarna lite, jag vill kunna prata danska. Jag saknar när jag var ett barn och kunde prata flytande danska. Det var bra tider där, kompisar. Kompisar. Man kommer höra så små kommentarer. Jag har praktiskt tagit dansk när jag var liten. Det är helt sjukt. Du är inte rödhårig, fan. Nej, men rödhårig. Det var rasistiskt. Men det är sant, Tova. Alla killar på Tinder som är från Danmark är fan rödhåriga. Vad var det? Alltså du? Mats. Nej, alltså, men det var något annat. Vad var det? Mats. Det var Mads. Första dansken I came across on Tinder var en ginger. Och hans bild på Tinder var, han stod naken på en brygga så hade han en sån liten pinne med danska flaggan ute på toppen. Fresh. Jag ville typ gilla bara för att han hade en rolig bild, men jag gjorde det icke för han var dansk. Jo, jag gillade honom bara för han hade en flaggare. Man bara, det är vans minst en annan. Ja, men jag svänger mig. Ja, men det är sant. Ja, jag tror det. The truth is from Tova. Ja, men det var det. Va, Tilla, vad har du nu gjort? Ja, men det är sant. Hjälp, jag inhalerade mojito. Kan du se den? Swipa, vi på samma kille. Oh my god! Nej, en icepila. Jag får pila på vilken is jag vill. Hon är en ispillare. Du pillar inte min. Pillar inte min. Nej, jag pillar inte din. Du var alldeles nära. Passa dig. Men luften är fejk. Stoppa fingrarna i min drink så stoppar jag huvudet till din. Stoppa jag fingret till din hånd. Det fick jag med på film, ja. Är du gay? Jag med. I can't even like a man! Sitter i vippen. Nästa station. Det är bara jag här. Tåget. Hon är inte i vippen. Det är bara somliga som får sitta här. Do you see her rolling? The hanging. Nästa Volvoy. Det var alltså då. Jag har inte ha en mobil till. Ingen mobil till. How the fuck do I zoom? Hon zooma. Okej, okay, let's do this traditional. Wow. Så, nu är jag hemma. Jag ska gå och lägga mig. Jag är jättetrött. Så
Det var allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och så ses vi i nästa vlogg.